Han har en hjälm, svartbrun hjälm. Han har en egen. En egen hjälm? Simmar Afrika. Han har en årsavin. Vad gör han med den då? Han åker den. Jaha. Han har... Har du varit i vagnen idag då? I sadelvagnen? Vad gjorde du där? Eller så dimmor där till Ädeland. Han har också en dimma. Han glömde sin dimma. Okej. Glömde sin dimma. Han låter den sån. Vem red du på idag då? Vem fick du rida på? Dante. Och vem rider du på nu? Bambi. Bambi. Tar du av stigbygeln? Stigbyglarna. Stigbyglarna? Sluta smit. Sluta smit. Jag på stigbyglarna. Vem är och hälsar på oss idag då? Vem är det? Hanna, ja. Och Robin, ja. Där kommer Vilma. Fast han var ju inte här idag. Vill att det ska gå fortare? Hon travar inte själv eller? Nej, jag tror inte han håller igång.